HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Det är fortfarande en fantastiskt härlig känsla. Det har varit överväldigande och man ser vilken hur mycket HV71 berör hela Jönköping med omnejd. Det har varit vilket mottagande från alla. Det värmer i hjärtat. Du har varit här i 8 år som sportchef och får avsluta på det här sättet. Hur känns det då? Nej, det är ju... Vi hade ju ett extremt uttalat mål här i början på säsongen. Men det var väldigt långt fram då kändes det. Så att sitta här och få lämna över nu, det känns mer än väldigt, väldigt bra. Och du fick en tydlig uppgift efter förra säsongen som slutade i mål. Att bygga ett vinnande lag som skulle tas tillbaka direkt. Det här laget gjorde ju det. Hur känner du inför det här gänget som du liksom kombinerade ihop, Johan, som blev väldigt framgångsrikt? Ja, men det är klart att man känner glädje. Vi är ju fler som har dragit strån till den stacken hela tiden och byggt det här laget. Det är ju det som är det roliga med hela resan, det vi hjälps åt och gör tillsammans. Så man gläds både för ledare runt om laget, coacherna och också spelarna. För alla har verkligen chippat in under året fullt ut. Jag vet ju också att det är en hel del killar som är här som har offrat något på vägen och gett upp andra saker för att vilja vara här. Och det tycker jag är det blir man... Det blir man lite rörd över när killarna vill ställa upp så. Mm. Även om HV71 har god ekonomi och så vidare så var det inte en helt lätt uppgift att stå med en spelare efter förra säsongen och bygga ihop ett gäng ganska snabbt som det behövdes. Ser du på det här med lite perspektiv? Nej, just där och då så var det en extrem fokusering på det vi skulle göra. Jag tror att nyckeln för oss fortfarande var de här 2 första veckorna efter urtåget. Dels med tränarstaben, att vi satte den snabbt. Men sen också under de 2 veckorna när Jönköping slöt upp. Företag, medlemmar, fans slöt upp och visade att vi kommer vara med och backa. De 2 veckorna tror jag var avgörande både för oss som jobbar här nere i omklädningsrummet, men också för organisationen i stort. Det var en mäktig känsla där att känna att shit, trots att det var moll och väldigt, väldigt svart, så skickar vi in ljus och energi i det här. Och jag tror att det var livsviktigt för oss i det läget. Och det betalade sig nästan ett helt år senare när Fredrik Forsberg slog in pucken i sadden i onsdags, Johan. Vad kände du just i tillfället när pucken gick i mål? Vi satt uppe på pressläktaren, jag och William. Och det var lite, jag vet inte om man hade en aning om det, men Per Svartvaret som jobbar på radion filmade faktiskt precis uppe på pressläktaren av någon anledning när Foppa hänger in den. Och jag tror William står upp och skriker mig i örat. Jag ligger platt med ansiktet i bordsskivan. Så var väl ungefär de känslor man hade innan det började landa in någonstans. Men jag tror vi alla har pratat om det just. Att det var självklart en enorm glädje. Men lättnaden där någonstans också var ett stort ok någonstans som trillade av. Du gör din sista vecka här nu på HV71. Du gör lite överlämning till Nubben som blir HV71s nya sportchef, Johan. Vad bär du med dig för de här 8 åren som sportchef i HV71? Oj. Det är ju naturligtvis otroligt mycket och jag är otroligt tacksam vad mycket man har lärt sig.
alla människor som man har träffat under de här åtta åren. Både arbetskamrater här i HV71 under åtta år och spelare och ledare. Men också andra föreningar, andra klubbar man möter, dela med sig. Så jag hoppas att man har fått med sig en hel del. Och någonstans så känner man ju att man vill passa på nu när jag har chansen att tacka alla som man har fått haft äran att jobba med här på HV71. För de har betytt otroligt mycket för oss. Men också passa på att tacka alla fans, medlemmar och sponsorer som gör HV71 i grund och botten. Och det har varit en ära att få komma i kontakt med alla dem. Mm. Mötet med människorna säger du har varit viktigt under de här åtta åren och alla som har träffat. Om du tar med dig några erfarenheter till din framtid inom yrkeslivet och sådär. Vad har du lärt dig liksom genom de här åtta åren som sportchef i en elitförening? Förhoppningsvis väldigt, väldigt mycket. Ödmjukhet mot de mål man sätter upp. Det hårda arbetet som ligger bakom en framgång på daglig basis. Det räcker inte att vara där varannan dag, utan du måste vara här varje dag. Sen är det ju det här med att jobba i ett lag mot ett uppsatt mål. När man får jobba, för vi är alla olika individer. Att kunna hantera och jobba med olika människor. Och få feedback tillbaka. Och sen just som att ha den ödmjukheten att tillsammans se målet och bort och uppnå det. Det tror jag är extremt i den här miljön. För om man tror att man är ensam vinnarskalle i ett hockeyomklädningsrum, då tror man fel. Och alla vill någonstans till samma mål, men vi är också olika människor. Och det är en stor del att kunna nå fram till varandra och till slut snacka samma språk. Men det är också kanske bland det roligaste med jobb. Det sista, Johan. Lyft fram ett minne som du kommer tänka på om 10 år när du tänker tillbaka på din tid inom HV71. Om 10 år. Något som jag kommer ta med mig för alltid, det vet jag, det är just atmosfären i Husqvarna Garden när 7000 människor står upp. Det är häftigt. Då känner man att man är del av någonting riktigt, riktigt häftigt. Och dessutom när man sätter igång och hoppar, då är det till och med så mina gamla knän börjar hoppa. Härligt, Johan. Tack för de här 8 åren och stort lycka till säger vi i dina framtida utmaningar, Johan. Stort tack!